Vilken är populationen här? Och i det här fallet så är det ganska svårbestämt. Vi vet inte var de här skalbaggarna finns. Är det antalet skalbaggar i en skog? Är det antalet skalbaggar på en ö? Är det antalet skalbaggar i Sverige? Är det antalet skalbaggar i hela världen eller i Europa eller i något annat land? Sådär. Vi vet väldigt lite. Vi vet bara att det är ett forskningsprojekt där man undersöker hur långa en viss typ skalbagge finns då. Så svaret på den här då, det är att vi kan omöjligt veta hur stor populationen är. Utifrån den information vi fått. Sådär. Det kan ju också vara antalet skalbaggar på ett träd eller sådär. Så det är helt omöjligt.